I'm gonna
Är det för högt? Okej. En ballong. We'll be right back.
domens murar. Den var inte Keke Brand skrivit. Du brukar alltid säga att det är han som har skrivit den. Men ikväll är det inte han som har skrivit den. Men lugn åt dig. Tack. Thank you.
så låter det Freedom. Boy.